Vad är det du gömmer under handen? Får jag se. Det är kortet på din lilla pojke. Det som du rör sönder. Det måste vi prata om. Rätt här nu, Elisabeth. Ja, men då ska jag göra det. Det var en kväll på en fest. Sant? Det blev sent och ganska bråkigt. Fram på morgontimmarna var någon i sällskapet som sa: Elisabeth, du äger nästan allting i din utrustning. Som kvinna och som
giltig.